vara tillbaka här i bergen. Åh Gud, fantastisk. Åh, kan ni tänka er på ett år jag har haft efter jag vunnit här i fjol. Det var ett magiskt år för mig. Och jag kommer tillbaka för att sjunga den samma sången en gång till. Är ni klara för det? Oh, tack så mycket. Ja, jag har själv sagt min väninna, min solstråla från Ryssland, Svetlana. Hon ska vara med, men hon är alltid lite sen. Svetlana! Du måste komma nu, Svetlana. Svetlana! Var är du? Var är du, min flicka? Vad har du gjort? Har du varit i min skåp och funnit min klädning från i fjol? Det tycker jag inte om. Min bästa klädning. Fast jag var lite snyggare, tror jag. Kom nu Svetlana, så vi kan komma igång. Har ni det bra då? Ja! Tack så mycket. Och om ni kan sånger, så kan ni alltså få sjunga lite mer. Jag tror vi är klara nu. Ja, orkestern klara. Orkestern också klara. Är ni klara? Ja! Ja, då drar vi iväg. Varsågod. Halleluja.